kärleken må vara en sak, men den stora delen som jag kan som känna själv när jag är en konsumerar kultur, så handlar det som just om tröst. Om det sen är att stå vrida det röda huset på Alma Löv med min 8-åring. Det verket som heter familjeterapi, och som man vevar i det så snurrar huset. Så där. Det älskar det. Så vi brukar springa dit och så snurrar vi den och så är vi nöjda.